svarar inte, det kanske är han. Nej, för att du blev liksom kär flera gånger under konferensen. Jag gav mitt telefonnummer till flera. Men det var långt innan jag förstod att jag blev riktigt kär i Birger. Men jag törs inte svara. Vad ska jag göra? Tänk om det är Per eller Peter eller Göran eller... Du kommer skaffa en egen telefonist då, som sorterar bort alla andra grabbar utom Birger. Jo, det vore ju fint. Ja, men jag skojar inte. Vi har den tjänsten i våra telefoner. Har vi? Är det sant? Du ringer bara kundsupport och så fixar de det åt dig. Jaha. Åsa? Hej. Ja, visst. Nej, hon har varit ute hela förmiddagen, så det är nog därför du inte har fått tag på henne. Ja. Ja, ett ögonblick. Någon som heter Kurt. Nej, jag vill inte. Jag vill inte. Det är Birger. Okej. Hallå? Hej. Ja? Banverket Telenät har professionella telefonister som tar hand om dina inkommande samtal om du valt att inte svara eller om du har hänvisat din telefon.